Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna den här. Det här är The Body Shops mellan adventskalender. Det kommer också en liten. Den hade inte släppts när jag beställde den här, och den stora som redan finns på min kanal. Så den kommer när den kommer. Men det här är alltså den mellersta storleken, och den är så himla fint. Jag tävlar ut en sån här idag. Jag tävlar ut en av varje Body Shop adventskalender. De är väldigt enkla att vinna. Jag skriver i beskrivningen här nedanför hur ni kan tävla om den. Och jag kommer dra alla vinnarna för adventskalendrarna i klump när december börjar att närma sig. Men jag tävlar alltid ut Body Shop adventskalendrar, och det gör jag även i år. Och vad ska jag säga, mellan adventskalendrarna brukar vara perfekt för vuxna, tonåringar, barn. Alltså den här är verkligen en allt-i-allo-kalender som jag tror att de flesta människor som gillar Body Shop lite grann i alla fall skulle tycka om. Så jag hoppas att även så är fallet i år. Den här är jättefin även i år. Det är den här, vad ska man säga, lilla spelgrejen som är superfin att ha öppen hemma. Och sen är det så här. För er som är nya här och inte känner mig sen tidigare, glöm inte bort att prenumerera. Hej, jag heter Margareta. Jag jobbar med min skönhetskanal här på YouTube året runt. Och jag tycker det är väldigt roligt. Och just nu så öppnar jag väldigt mycket adventskalendrar. Jag har tidigare jobbat för Body Shop i flera år faktiskt. Och kan otroligt mycket om produkterna. Nu har de gjort ganska mycket ändringar senaste ett och ett halvt året sedan jag slutade jobba för Body Shop. Men jag kan fortfarande otroligt mycket om företaget. Så jag hoppas att ni gillar min lilla unboxing och typ recension, eller om man ska säga, på Body Shops mellan adventskalender. Och jag tror att det här är sjätte eller kanske till och med sjunde året som jag öppnar den här kalendern. Det är små luckor, det är lite här på toppen, och det är också två stycken utdragbara. Svin fin verkligen. Alltså wow, vad fin den är. Är det någonting som Body Shop gör bra så är det adventskalendrar. Jag kommer precis som jag gjorde nyss på den stora att ta ut den nedersta, så att jag slipper öppna 100 stycken såna här lådor 1000 gånger i minuten liksom. Så letar vi efter lucka nummer 1 helt enkelt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det gör mig jätteglad och det gör ett jättestor skillnad. Jag lämnar också en reklamlänk till de här kalendrarna nedanför i beskrivningen om det är så att du är sugen på att köpa en själv. Men glöm för tusan inte bort att tävla även om du köper en själv. Lucka nummer 1 i den röda mellan adventskalendern från Body Shop 2022. Först ut så har vi Minnie Boo. Det första som är i kalendern är ett handbalm shea. Jag sa det förut att jag vet inte om de har gjort om alla handkrämer till handbalms, eller om det finns handbalms och handlotions. Men alltså shea är livet. Alltså jag älskar doften, jag älskar produkterna. De är helt fantastiska. Och är det någonting jag verkligen saknar från min tid med Body Shop så är det ju shea. Och superroligt att börja strong med favoriten. Där uppe har vi två. Jag tyckte att jag såg den förut. I lucka nummer 2 så är det, åh, det är avokado lip care sticket. Jag sa att de här är helt nya också. Jag har ingen, åh, gott det luktar. Jag har ingen, jag har inte testat de här nya gröna läppbalsamen liksom. Och det här är alltså avokado för torra läppar. Gud vad jag önskar att jag skulle testa de här alltså. Jättetrevligt. Jag älskar ju läppbalsamen ifrån Body Shop. Jag tycker de är jättebra, de har alltid varit det. Så jag kan inte tänka mig någonting annat. Här har vi 3:an och 4:an är bredvid, så jag ska inte stänga där ens. I 3:an så har jag en liten shower gel i strawberry for all skin types. Strawberry har ju tidigare varit en sån här väldigt syntetisk söt doft. Numera tycker jag att den här luktar mer traditionell strawberry, med såklart söt som jordgubb är, men också lite fräschare än vad den har gjort tidigare. Shower gelsen från Body Shop är fantastiska. Jordgubb är inte en favoritdoft ifrån mig. Jag föredrar chia, almond milk, avokadon verkar helt fantastisk. Och lite så, de här lite mjuka dofterna. Moringa är dock inte en mjuk doft, och det är en superfavorit. Strawberry är dock jättepoppis, så att jag tror att det är många som tycker om den. Lucka nummer 4. Där har vi en liten muslingcloth. Alltså jag förstår ju, i alla kalendrar måste det finnas någon typ av utfyllnad. Jag hoppas verkligen att tillhörande rengöring kommer med den här. Det här är alltså en liten handduk som du blöter och tvättar ansiktet med. Jag hoppas att det kommer en liten rengöring som vi kan använda den här ordentligt med. De här är fantastiska muslingkloffen ifrån The Body Shop. Vad kan det där ha varit då? 1, 2, 3, 4. Det är också 5. Vad mycket mer flyt att öppna dem den här gången. Vi får se om det
Ja, ah, här kom lilla rengöringen. Min antagligen mest omköpta produkt hos Bodyshop.punkt är ju kamomillsmöret. Det här är alltså en oljerengöring som är i fast barnform så här. Alltså den går ingenstans. Men när den kommer i kontakt med huden och värme så smälter den och blir en olja. Löser upp all typ av makeup, vattenfast, you name it. Och den är verkligen helt magnifik. Den har också funnits i en oljeform. Jag är lite osäker på, jag tror inte att den finns kvar längre. Men det här battret är... Alltså det måste nog vara min mest köpta rengöring genom tiderna. Men som sagt, jag använder ju inte Body Shops produkter längre. Så att jag köper den ju inte längre liksom. Men den är helt magnifik. Helt, helt magnifik. Nu tar vi en sån skål på energidryckens torr i halsen. Blir så när man inte gör någonting annat än öppnar adventskalender och glappar framför en kamera hela dagarna. 6 va? Det låter väl rimligt att det är dags för. I lucka nummer 6 så har vi en sheet mask. Det är Calm sheet masken ifrån Aloe Vera-serien. Jättetrevliga. Sheet maskerna generellt från Body Shop tycker jag är superhärliga. Aloe Vera är en, kanske inte en favorit, men jag tycker mycket om den. Den är väldigt återfuktande. Jag vet inte om jag tycker att den är superlugnande. Men den är väldigt, väldigt återfuktande i den. Och den, ja den är härlig. Jag gillar också passformerna på Body Shops sheetmasker väldigt, väldigt mycket. Och tycker att det funkar väldigt, väldigt bra. De är ju också bra att de är biodegradable, själva sheetmaskarna. Det vi kan göra, gör vi liksom. Ja, nu har jag glömt igen vad det var eller? Var det 7? Nej. 6 eller? Ja, 7 är här så det var inte 7. I lucka nummer 7 så är det någonting ros. Shower scrub. Okej, deras shower scrub British Rose soft och smoothing exfoliation. Den här är också ny. Tidigare så har rosserien, gud vad den här luktar gott ändå. Rosen är ju bara så jävla uttjatad, men den luktar fan sjukt gott. Det luktar verkligen som ett knippe nyfärska rosor, nyklippta rosor liksom. Den brukade tidigare vara i en burk. Och ja, den har väl varit bra. Det är en exfoliering till kroppen. Vad mer vill ni att jag ska säga? Men det är i alla fall ros body scrubben. Ja, blir du inte arga, men jag glömde vilken jag var på. 8, nej. 7 måste jag varit på. 8, är vi här nere? 1-8. Jag är hopplös hörni. Här är något litet skit, åh nej. Hata såna här utfyllnade, jag vet, jag kommer få höra det igen och igen när jag gnäller. Men alltså jag tycker det är så jävla tråkigt att få loafas och svampar och skit i kalendrar. För att alltså jag använder inte de här, det här bara är en bakterie här för mig, I don't like it, that's enough, 9. Jag är trött på det här nu, vi har fått en ansiktsmask. Och vi har fått Body Shops, en av Body Shops bästsäljare. Det här är Himalayan Charcoal. Det är en djuprengörande, exfolierande mask. Alltså det måste vara, hudvårdsproduktsmässigt så måste det vara i alla fall nästan topp mest säljande produkter. Alltså ett tag sålde vi såna här så de bara flög av hyllorna. Vi hann aldrig plocka upp dem på hyllorna nog innan de sålde slut liksom. Svin trevlig, alltid super super härlig. Väldigt, väldigt rivig, så om du har känslig hud eller sådär så kanske du ska passa dig, framförallt inte göra den speciellt länge eller speciellt ofta. För den är väldigt, väldigt rivig och det ger väldigt mycket effekt, väldigt snabbt. Du kan inte ligga här den lilla jävel. 9 eller? Är det 9? Nej, jag menar 10. Jag tänkte att det där var 9 som jag slängde iväg, men ni fattar. Är det något tungt igen? Jag tror shampoo då, eller balsam. Åh, det är chia shampoo. Det är mer för torrt, skadat hår som gärna går av. Det här är liksom life. Nu vet inte jag hur de här är, för att de är omformulerade sedan jag slutade där. Den luktar ju dock precis lika gott som vanligt. Men alltså, jag vet inte, mängden människor som har köpt i den här chatten, i den här videon, som har köpt chia shampoo och balsam tack vare mig, är you guys. Alltså jag älskar chia shampoo och balsamet. Men jag vet inte hur de är sedan de omformulerade. Doftade precis lika gott som den alltid har gjort.
Och jag är väldigt nyfiken. Jag är helt övertygad om att vi alldeles strax kommer att få balsamet också. Och jag skulle kunna tänka mig att köpa det. Men eftersom jag inte pratar om Bodyshop på min kanal vanligtvis, så känns det lite onödigt för mig att ha bildat mig en uppfattning ändå. Men alltså, the amount of videos när jag pratar om den här alltså. Holy schmoly, schmyckon schlupplu. Låt oss köra nummer 11. I 11 så har vi shower cream i avocado. Jag har typ inte testat någonting från avokado, någon grej bara, för de kom precis när jag slutade jobba på Bodyshop. Men det verkar ju vara en helt fantastisk serie som verkar gå otroligt bra och dofta så jävla gott. Så jävla gott. Jättekul, shower creamsen är fenomenala. Från, säg det igen med mig, The Body Shop. Jag tänker bara på den där låten som trendar just nu på TikTok. That is getting hot at the body shop. Jag kan det inte riktigt, men ni fattar vilken jag menar. Och då är det så här, det ska vara en sån här sexy video, typ så här, vet, lite så här thirst trap, allt jag ser i body shop. Lucka nummer 12. Tjuff. Det är en body butter i mango. Och alltså de här har blivit så mycket rikare har jag förstått det som. Alla nu, alltså tidigare var det så här då, att det fanns 3 stycken body butter som stack ut i fethet. Oliv, chia och mango. De var liksom baserade mer på själva chia smöret. Alltså de var så här rika. Nu verkar typ alla vara så här rika. Och så har man då delat upp det mer med lotion, body butter och de andra burkarna, fan heter det då? Body butter, lotion och yoghurt. Jag vet inte om det är så, det kanske bara är uppfattningen. Mango brukar det vara fet, så svårt att avgöra, men den här är, luktar divine, så god. So good. Ah, visst. Här är 13 och så har den 14 här uppe. Den kan vi putta ner till om en minut. 13. I lucka nummer 13 så har vi shower cream i almond milk, och det är ju en favorit. Jag gillar ju alla de här då som är tråkiga. Alltså det har ju alltid varit så. Alla är typ såhär bara, ah, jag älskar mango, och jag älskar ros, jag älskar pink grapefruit. Alla de är jättehärliga. Det finns typ ingen doft som jag inte tycker om. Jag älskar inte Fiji, men jag tror inte den finns kvar längre. Och jag bara älskar oliv, jag älskar chia, jag älskar mjölk och honung, du vet så. Och nu heter ju mjölk och honung bara almond milk. Honungsdelen är borta, men de doftar fortfarande lika sött och gott som de gjorde när honung var inblandat. 14. Nej. Jag pratade i förra videon att jag har saknat hårbanden så jävla mycket. Men den här typen av hårband har jag inte saknat. Jag saknar öronen så mycket. Den dagen Bodyshop tar tillbaka djuröronen alltså. I miss it. Det här vill jag inte ha. Blä. Ska vi öppna nu? Alltså vi har inte fått några badgrejer. Skojar ni eller? Fucking varje år så är det 100 badgrejer i dessa förbannade kalendrar. Och nu när man då äntligen har ett sånt där förbannat jävla badkar, tror ni verkligen då att det kommer några badgrejer? Nej, vet du vad? Den budgeten har de använt upp tidigare och så nu badbudgeten är slut alltså. Åh, vi har fått en annan ansiktsmask i den här. Det här är en jag kan ju säga det här egentligen, men det är ju det här med uttal. Det är i alla fall kaffemasken ifrån The Body Shop. Och när jag ser att den här doftar kaffe. Ja, den doftar kaffe. Åh, den luktar så gott. Och den är så härlig. Det är en exfolierande mask som lämnar huden super mjukgjord och bara så I love it. Den här är så bra. Så bra, så bra. At the body shop doing something unholy. Nu tar vi 16. Det är någonting i den här. Ja. Det är väl klart att det är någonting här, men det är någonting tungt i den här skulle jag säga. I den här, och det är 16, så är det en tvål. De har gjort de tvålförpackningarna. Cleansing face och body bar, almond ilk for dry, ilk, milk for dry and sensitive skin. Vet ni vad de här är extra bra till? Vet ni vad de här är extra bra till? Är det någonting som Body Shops hårdtvålar är extra bra till? Jo, det är att tvätta era penslar och svampar. Samtliga utav Body Shops tvålar är ganska feta. Alltså de är lätta att använda och skölja av och så. De känns inte feta på huden. Men de har som en fethet till sig som är fantastisk för sminkborstar och sånt. För att
lösa upp typ foundation och sånt som kan vara lite envist annars. Shit, trevlig. Fina nya förpackningar faktiskt. Kommer inte sakna de gamla någonting faktiskt. Du. 17 eller? Men vad har jag gjort av 18? Jo, den är där uppe. Det är balsamet då, i 18. Nu får vi se. Sen har vi fått en liten shower gel i pink grapefruit. Det är ju en sån här riktig citrusig, superhärlig, älskvärd liten doft. Gräpen. 18, nej du, det var då jävlar inte balsamet. Det var en shitmask i vitamin C-serien faktiskt. Jättekul måste jag säga. Jag kan säga det utan spoilers, fast lite spoilers för den gröna. Så håll för öronen om ni inte vill höra någonting alls om den i 10 sekunder. Jag tycker det är kul att de byter ut så att det inte bara är samma shitmaskar i alla kalendrar och så. Utan att det är till exempel aloe vera, vitamin C i den här och någon annan i den gröna till exempel. Den här just, vitamin C, är inte min favorit. Men jag tror att det var den som vi sålde bäst av alltid. Om jag bara gissar, jag minns inte riktigt sånt längre, men 19, ska vi öppna. Vi har ganska många luckor kvar då, det är 6 stycken kvar. Scrub har vi fått och vi har fått avokadoscrubben! Gud vad roligt, creamy body scrub. Avokado. Alltså fy fan vad fin den ser ut. Luktar jättegott. Åh, jag vill pilla i den, jag vill använda den. Kanske får jag börja använda body shop i hemlighet. Vi får se. Kul! 20. Då är det 22 som är 22 som är balsamet då. I den här så är det ytterligare en shower gel. Det var lite tråkigt body shop. Nu är vi uppe i 5. På typ 7 luckor är vi uppe i 5 shower gels. Det här var British Rose, skittråkigt. I don't care, jag orkar inte förklara mig mer. British Rosen, 21. En till handkräm och till allas stora surprise. Vilken doft tror du att det är? Jo, wow, det är British Rose. Alltså, ja, det går bra. Det här är dock hand cream. De andra var hand balms. What is the difference? Eller jag förstår vad the difference är, men är det så på alla dofterna? Har alla två? Har alla en? Hur har de valt? Jag måste ta reda på detta. British Rose i alla fall. Nu får vi se om det här är balsamet då. Det här är inte det. Vi får fan inte balsamet. Det var ju tråkigt. Vi fick ju schampot ifrån Shea, men vi får nog fan inte balsamet. Det går inte ihop, sonny. Shitmask. Vitamin E. Min favorit, eller en av mina favoriter. Jag tycker den här är jättetrevlig. Fukt och fett i kombination. Återfuktar jättehärligt, du får jättemycket lyster. Jobbar mycket med hudbarriären och stärka huden och så. Svinbra grejer nu till vintern och hösten. Men nu är jag fan sur. Jag hatar mig själv när jag har öppnat så mycket kalender genom året att jag kan gissa det. Men vill man ha, ska man få shampoo så får man fan få balsam då. Jag har en body butter. Det är Shea's med min favorit. Älskar Shea body butter. Alltså det är, det har varit drömmen för min torra hud så länge jag kan minnas. Alltså jag har använt Shea body butter alltså sen jag var typ 9. Det är liksom the life. Jag älskar det. Med det. 24 och 25 kvar. I 24 så har vi, vi har fått den här. Det här är The Body Shop Simoleon Charcoal Skin Clarifying Night Peel. Och är det någonting Body Shop har saknat i sitt sortiment så är det definitivt kemiska exfolieringar. Och det här är alltså deras, det här måste vara väldigt nytt. Jag känner inte igen det överhuvudtaget. Det är i alla fall ett exfolierande serum helt enkelt som du ska använda några kvällar i veckan för att exfoliera huden. Och svinrolig fortsättning på Body Shops sortiment helt enkelt. Alltså verkligen, så himla roligt. Sen har vi då 25 luckor för att vi, det här är en brittisk adventskalender. Och vi ska ta reda på vad det är, det är någonting stort i alla fall. Nej! Det är, vad är, det här är något jag aldrig sett innan. Det här är från deras Breathe-serie. Massage Melt Gel Fondant de Massage. Eukalyptus och Rosemary. Eukalyptus och Rosemary var det här. Det här måste jag testa. Gently massage into skin for moisture. Help revive and unwind hardworking bodies. Jag måste testa den här. Det här måste också vara något nytt eller? Okej. Okay. Fan, Body Shop har sugit in mig alltså. Jag kan inte förlåta det som har varit. Jag är ledsen. Jag kan inte det. Jag vill det, men jag kan inte det. Det är jättesvårt att göra content, därför jag inte har gjort det så mycket.
på märken som man så tydligt, vilket jag tror är tydligt, som jag älskar så mycket, som Body Shop. Och det är någonting som tar emot så himla mycket. Och i det här fallet med Body Shop så är det inte lite som tar emot tyvärr, utan ganska mycket. Jag pratar om det lite mer i den stora kalendern om ni vill veta mer om mina tankar. Jättefin kalender. Återigen, det enda som jag tycker är tråkigt är att vi fick 5 stycken små sådana här. Jag hade jättegärna velat ha balsamet till Shea shampoot. Rolig mix, roliga grejer. Jag tycker att det är roligt att de har skippat alla sminkprodukter i år. Jag hade gärna sett lite mer badgrejer. Vad är mina badbomber, vad är mina så? Jag vet att alla inte älskar det. Jag har kanske gnällt över det tidigare år, men nu när jag har bad kanske vill jag ju ha det såklart. Men en fin kalender. Absolut, men Body Shop gör fantastiskt vackra kalendrar. Ta chansen ner i beskrivningen och vinner den här kalendern till dig själv. Och om du inte vill vinna den till dig själv så vinner den till någon annan. Om ni handlar den här kalendern eller någon av de andra Body Shop adventskalendrarna så finns det reklamlänkar under våra videor här. Använd jättegärna dem om du vill stötta mig. Tack för att ni kikade på dagens video hörni. Så syns vi supersnart.